har aldrig varit här. Det är rätt så gjort här. Ta min påse istället, den sprack korsna. Vilka jäkla äventyr, va? Att bära dräkterna. Jag kunde ha den på mig. Man ska vara praktisk. Det är bättre var och en går på sin egen sak. Så det var lätt. Vad var problemet? Det gjorde du hur bra som helst.